Hej och hjärtligt välkomna till den här kursen som heter webbutveckling med HTML och CSS. Det är precis det som vi ska hålla på med i den här kursen. Jag heter Christian Olsson och jag är examinator på den här kursen och tillsammans med mina kollegor så ska vi se till att leverera en så bra kurs som bara möjligt åt er. Så om vi tar och tittar lite närmare på den här kursen så ser vi att syftet med kursen är att ni ska få både teoretisk och praktisk färdighet för att kunna producera så bra webbsidor som bara möjligt. Och det är precis det som vi kommer att hålla på med under hela kursens gång. Vi ska göra webbsidor och de ska bli så bra som möjligt. Om vi kikar på lite noggrannare vad det är för någonting som vi kommer att hantera i kursen så har vi en liten lista här. Ni ska lära er märkspråkstandarder och i den här kursen så kommer vi att fokusera på HTML5-standarden. Det finns även en standard som heter XHTML som vi kommer att delvis också ta upp. En bra sak att komma ihåg kan vara att det är ingen större skillnad mellan XHTML och HTML5. Den ena är modernare än den andra, men uppbyggnaden runt både XHTML och HTML5 är precis likadan. XML är ytterligare ett märkspråk som inte heller skiljer sig något vidare ifrån HTML5 exempelvis. Vi ska använda HTML för att semantiskt skapa webbsidor. Med semantiskt betyder det att vi ska tagga upp, vi ska markera delar av sidan och ge de här delarna vissa unika egenskaper. Det här kan vara brödtext, det här kan vara rubrik och så vidare. Vidare så kommer vi att använda oss av stilmallar, cascading style sheets, för att få det här att snurra riktigt fint och få det utseendet som vi är ute efter. Så att det inte nog med att det ska vara semantiskt korrekt, det ska även se ut som vi hade tänkt oss också. Vi kommer att titta vidare på hur man gör stilmallar och hur man gör HTML-sidor och vad förhållandet däremellan är. Vi kommer dessutom att göra responsiva webbsidor, och en responsiv webbsida är en webbsida som anpassar layouten utefter skärmupplösningen som besökaren har. Så om jag till exempel besöker den här webbsidan på en mobil eller på en 27-tums skärm så ska den anpassa layouten på ett sådant sätt att det ser naturligt ut på båda delarna så att säga. Sånt kommer vi att hålla på med lite senare i kursen också. Vidare, det som ni kommer att kunna efter kursen är slut är att ni kommer att kunna och göra webbsidor med HTML5 och de ska då följa standarder och riktlinjer som är uppstolpade av World Wide Web Consortium, eller W3C helt enkelt. Vi kommer också lära oss hur vi gör för att separera innehåll från presentation, vilket är en förutsättning faktiskt för att kunna göra webbsidor av idag. När vi gör webbsidor så vill vi ju naturligtvis inte att innehåll och presentation ska på något sätt kunna blandas ihop. Vi vill ha ett sånt sätt att vi har innehållsdelen för sig, alltså texten eller bilder eller vad det är för någonting som vi vill ha fram på webbsidan. Det ska finnas i ett HTML-dokument. Och hur detta då ska presenteras, det ska då finnas i en stilmalls dokument, en CSS-fil som ligger liksom bredvid. Så på det sättet så vill vi då kunna skapa våra webbsidor. Så det vi ska lära oss är HTML, syntaxen på HTML, strukturen och hur man skriver HTML-dokument. På samma sätt så kommer vi att använda oss av stilmallar. Och även hur stilmallsfiler, hur de struktureras upp och vilka regler som gäller för det där. En viktig sak i kursen är att vi ska skriva korrekt kod. Det räcker inte med att göra en webbsida som funkar. Webbsidan ska även vara korrekt skriven.
Man kan testa om en webbsida är korrekt genom att köra den genom en validator. En validator är en webbsida och på den här webbsidan laddar man upp sitt dokument. Och det webbsidan gör är att den kollar semantiskt och syntaktiskt om den här filen man laddade upp var korrekt eller inte. Om vi har startat någonting har vi slutat det där. Har vi startat och slutat saker i rätt ordning och så vidare. Allt sånt där får man hjälp med av validatorn. Vi kommer att komma tillbaka till det här flera gånger idag tror jag. Men allt som ni lämnar in ska valideras. Det är jätteviktigt. Vi kommer som sagt tillbaka till det här. Men att validera saker, det är inte någonting som vi gör för att lärarna vill det, utan validera saker, det gör vi för att få hjälp. All feedback som vi kan få ifrån systemet när vi gör våra webbsidor är bra feedback. Så allt vad det heter med validering, det är hjälp för mig som utvecklare av webbsidor. Den här kursen ingår i webbmasterprogrammet. Vi kan även ge den som fristående kurs också. Men nu till det viktiga idag. Vilka är då vi som är inblandade i den här kursen? Jo, det är mig som heter Christian Olsson. Mig har ni stött på, för det är jag som sitter här och pratar. Jag är examinator i kursen, det vill säga det är jag som ser till att dela ut betyg åt er som förtjänar det i slutändan. Jag kommer även att vara inblandad i HTML och CSS-delar i kursen. Sedan har vi dessutom Patrik Bernhardsson som har en stor del av HTML och CSS-bitarna i kursen. Vi har Stefan Nilsson som är vår guru på grafisk design och interaktionsdesign och user experience och så vidare. Vi kommer dessutom ha med oss en lärarassistent på kursen också. Alla vi inblandade i kursen har hand om alla delar och vi har haft kursen så många gånger så att vi börjar bli någorlunda inkörda på varandras delar också. Ursäkta mig, jag behöver bara dricka lite vatten. Så där är ni fortfarande på bra humör. Trevligt. Jag ber om ursäkt för min vackra vattenflaska. Antar att det är någon som gick i taket i alla fall. Så, kursen då. Hur är kursen då uppbyggd? Jo, vi har ett antal kursmoduler. Och på det stora hela så innehåller en kursmodul föreläsningsmaterial normalt sett i form av video. Vi kan ha källkodsuppgifter, vi kan ha övningsuppgifter, vi kan ha länka till mer och länka till annat material. Vi har handledning och så vidare och så vidare. Allt det här tillhandahålls som en modul och den här kursen består av en del stycken såna här moduler. Oftast är det som så att vi har två moduler och sen en checkpointuppgift. Jag tänkte vi kan väl ta och snabbt gå igenom vad det är för moduler vi har i den här kursen. Första modulen, grundläggande HTML, då tar Patrik och pratar om HTML5 och sakerna som kom före HTML5. Till exempel XHTML och XML, han nämner även CSS och så vidare. I modul 2 så kommer Stefan att prata lite grann om vad det är för verktyg som man behöver för att koda webbsidor. Han går igenom även vad det är för struktur som vi har på en webbsida och så vidare och så vidare. Efter det så ska första checkpointuppgiften lämnas in. Den första checkpointuppgiften är en enklare uppgift. Den helt enkelt ska tagga upp en webbsida. Efter det så kommer vi in på modul 3. Där fortsätter Patrik att prata om XHTML, HTML5 och stilmallar. Och sedan i modul nummer 4 så kommer Stefan att prata om typografi som gäller för webben. Vi kan ju naturligtvis använda olika
stilmallar, och i dessa stilmallar så kan vi då använda oss av olika typsnitt, och Stefan kommer att gå igenom hur vi gör för att lägga in andra typsnitt och använda oss av andra typsnitt på webben. Och efter det där så kommer en checkpointuppgift på just typografi. I den checkpointuppgiften så kommer vi att gå igenom hur man använder sig av till exempel Fontface och Google Fonts och så vidare för att få de här typsnitten att finnas på sidan helt enkelt. Modul 5, då går Patrik vidare igenom hur semantisk HTML och CSS fungerar. Modul 6, där ska vi ta och prata lite grann om hur man gör för att felsöka sin webbsida. Och efter det där så har vi en checkpointuppgift 3 som handlar om att lära sig float. Float är ett sätt vi kan använda oss av för att få ett element att befinna sig på höger eller vänstersidan av något annat. Vi kan dela upp sidan i två delar och säga att den här delen ska vara till vänster och den här ska vara till höger. Naturligtvis så kan det ju hända som så att man har, låt oss säga, 3 saker på webbsidan. Hur sorterar vi 3 saker på webbsidan? Om vi bara får lov att använda oss av orden höger och vänster, så att säga. Och då kan vi säga som så att de här 2 sakerna bildar en pryl och den där sista saken bildar en pryl. Då kan vi säga att de här 2 första sakerna ska vara till vänster och den där andra ska vara till höger. Sen inne i den här första grejen som innehåller 2 saker, här kan vi säga att du ska vara till höger och du ska vara till vänster och så vidare. Så oavsett hur många saker vi har så kan vi alltid dela in det så att det blir höger och vänster i slutändan. Modul nummer 7, där ska vi prata om responsiva webbsidor. Det vill säga, hur gör vi för att få en webbsida att layoutas om när upplösningen på enheten som besöker den blir mindre. Modul nummer 8, där går jag igenom lite tips och tricks inom webbdesign. Saker och ting som jag har snappat upp genom åren. Saker och ting som kan vara praktiska att ha med sig helt enkelt när man ska utveckla webbsidor. Och lite tricks har jag nog kommit fram till genom årens lopp. Jag har ändå gjort det här ett tag nu, så några saker har jag nog snappat upp. Det leder oss fram till den sista checkpointuppgiften där ni ska göra en sida som med hjälp av så kallade media queries responderar på datorn som tittar på sidan eller tableten eller mobilen eller vad det nu kan vara för någonting. Efter dessa delar är det dags för den avslutande delen som är portfoliouppgiften. Vi kommer att tillhandahålla en design på hur vi vill att det ska se ut lite grovt. Och det ni ska göra är att göra en portfoliosida, det vill säga en sida om er själva helt enkelt. Det ska finnas lite information om dig själv och du ska motivera din design helt enkelt. Layouten i övrigt kommer vi att tillhandahålla helt enkelt, men lite grann ska du göra själv helt enkelt där. Utöver det här så kan det mycket väl hända att vi då och då kommer ut med lite kommentarer. Ihop med checkpointuppgifterna så kommer vi antagligen att presentera någonting som vi tycker är bra för alla att veta och så vidare. Men om vi hoppar till nästa punkt här. Handledning. Troligen så kommer det vara då och då under kursens gång som ni behöver hjälp med olika saker. Och det finns ett par olika sätt som vi använder oss av vad det gäller handledning. Först och främst handledningen i kursforumet. Vi har ett forum kopplat till kursen. Där ställer man helst sina frågor och när man har ställt en fråga där så kommer vi lärare några gånger under dagens lopp, under vardagar i alla fall, att kika på det här forumet om det eventuellt har kommit några nya frågor eller sådär. Och så svarar vi på dem. Det som är bra med det här sättet att använda sig av forumet är att om någon har ett problem med hur man gör eller hur man skriver någonting, så är då sannolikheten att det är jättemånga i klassen som har samma problem. För att
alla andra i klassen också ska kunna få informationen så vore det väldigt bra om man skriver det här i forumet helt enkelt. Där kan alla se frågorna och alla kan se svaren. Jättebra. Sen har vi den andra varianten av handledning som är då en live-handledning. Det funkar på det sättet att ni bokar en tid och sen så kommer någon av lärarna att vara med er och helt enkelt videochatta och svara på era frågor och diskutera saker och ting. Vi vill gärna att ni dagen före klockan 4 senast har skrivit upp er på den här handledningen och jättegärna vad ni vill ha hjälp med. Vad är det som inte funkar? Så att ni inte bara skriver upp Katarin behöver hjälp på torsdag liksom. Utan skriv gärna upp vad det är för någonting som ni vill ha hjälp med. För då kan vi förbereda lite exempel och sånt där. Då blir det bättre helt enkelt. Den sämsta varianten av handledning är den som sker via mail. Att ni mailar oss frågor. Vi ser helst inte att mailhandledning sker. Det är en ganska ineffektiv variant av handledning. Det ni har som fråga, lägg det i forumet istället. Alternativt, om det är så att ni har frågor som är lite mer personliga, om det är någonting som ni någonting som inte riktigt rör kursen utan någonting runt omkring kursen snarare, då kan ni såklart mejla till examinator eller den som har modulen det handlar om, eller ja, om någonting oförutsett händer så kan ni alltid mejla såklart oss lärare. Men frågor av typen hur ska jag skriva för att det där ska funka liksom, det sådana frågor ser vi gärna i forumet. Då bygger vi upp en kunskapsbank som alla ni kan titta på och lära er av varandra helt enkelt. Så, då har vi kommit fram till den delen som handlar om inlämningsuppgifter. Och i den här kursen så är det 4 stycken checkpointuppgifter och en avslutande individuell inlämningsuppgift. Checkpointuppgifterna är också individuella såklart. Men det går ut på är att de här checkpointuppgifterna, de gör ni och lämnar in i den takt som anges i kommer att finnas ett eller det finns ett schema med deadlines för alla checkpointuppgifter och portfoliouppgiften och så vidare. Det ni gör är att ni tar och gör checkpointuppgifterna och lämnar in dem. Och jag kan väl nämna som så att vi kommer inte att ge någon mastodont feedback på checkpointuppgifterna. När saker och ting inte är som det ska liksom, då kommer vi att säga till det. Men om allt är bra så blir det i princip bara godkänt liksom på som feedback på den här uppgiften. Så vi lämnar inga större feedbackar på checkpointuppgifterna, bara så att ni är beredda på det. Vi kommer att ge betydligt djupare feedback på eran avslutande inlämningsuppgift, men på checkpointuppgifterna så blir det inte mycket feedback, så ni vet det. Sedan har vi ett system, det kurssystemet som du har hittat till alldeles nu. Canvas heter det. Det är i detta Canvas som vi använder oss för att lägga ut alla modulerna. Du har till exempel hittat den här filmen via Canvas och det är där du lämnar in dina uppgifter och så vidare. När du lämnar in saker och ting, se till att få det där sista meddelandet om att filen faktiskt är inlämnad så att det inte blir några konstigheter där. Om du lämnar in saker efter deadline så kommer vi inte att bedöma det helt enkelt. Så håll deadline-tiderna. Det är ett tips från coachen. Så, inlämningsuppgiften som är den avslutande i kursen är en portfoliouppgift. Kan nämnas som så att alla checkpointuppgifter och portfoliouppgiften, det kommer att specificeras. Det kommer att stå väldigt tydligt vad det är för någonting som ni ska göra för någonting. Men till den här portfoliouppgiften så ska ni dessutom skriva en liten rapportdel. Och i den här rapportdelen så ska ni beskriva då, refererat på ett korrekt sätt. Vi kommer att gå igenom det också såklart. Hur man gör för att referera. Och det vi vill ha reda på där är varför ni har gjort olika saker. Inte hur ni gjorde det. Vi vet hur man gör saker och ting. Det vi vill veta är varför gjorde ni så? Varför ligger menyn till vänster till exempel?
Är det som så möjligtvis att någon har kommit fram till i en forskningsartikel eller i en bok att menyn bör ligga till vänster? I sådana fall så refererar ni till den platsen där ni har hittat informationen om var menyn ska ligga, exempelvis till vänster. Och då refererar ni till det. Ni säger att ni har menyn till vänster och anledningen är att enligt Anna Bertilsson 2018 är det då lämpligast att ha menyn till vänster. Vi vill inte veta hur ni har gjort saker och ting, vi vill veta varför ni har gjort det. Vi vill att ni refererar till varför ni har gjort de olika val som ni har gjort. I kursen är det en inlärningsuppgift och det är 4 checkpointuppgifter. Checkpointuppgifterna kan ge er ett U eller ett G. Och de är lite enklare, de här checkpointuppgifterna. Det är inte så där jättemycket saker som ska göras. Vi vill framförallt se till att hålla i taktpinnarna så att lämnar ni in checkpointuppgifterna i rätt tid, det vill säga före dess deadline, så vet vi att ni har koll på kursen och ni gör saker i den tid som vi hade tänkt oss. Vad det gäller litteratur på kursen, så i den här kursen så är litteraturen frivillig. Det finns en del böcker inom ämnet, det finns miljardvis med böcker inom ämnet. De flesta av dessa böckerna börjar bli lite utdaterade redan när de går till tryck. Så av den anledningen så använder vi av förklarliga skäl helst internet som litteratur på den här. Det är på internet som ni kommer att få svar på i princip alla era frågor. I en del fall så behöver ni ju referera till kurslitteratur och vi har en del kurslitteratur som vi har som referensmaterial på kursen. Jag kan rekommendera Smashing Book nummer 2. Den kan beställas ifrån Smashing Book Magazine. Om man verkligen gillar att bläddra i böcker så har vi dessutom Datel & Datels Internet and the World Wide Web How to Program. Den är definitivt inte ny med sina flera år på nacken. Men faktum är att webbutveckling, hur man gör saker och ting inom webben, hur man skriver HTML, det har inte ändrats nämnvärt sedan 2004 faktiskt. Webbsidorna å andra sidan, hur det ser ut och hur det funkar, det har ändrats ganska mycket sedan 2004. Men hur man gör den bakomliggande strukturen på det hela, det har definitivt inte ändrats speciellt mycket sedan 2004. Så även om det är många år sedan så kan man fortfarande lära sig allt som finns att veta ungefär om webbutveckling i även den där gamla boken. Examination och betyg. Jag antar att det är några av er som gärna skulle vilja ha någon form av betyg på kursen och det kan vi väl tillhandahålla också. För att få ett G på den här kursen så ska de 4 checkpointuppgifterna vara inlämnade och G-ade och den här avslutande uppgiften ska vara G också. Om den avslutande uppgiften till och med når upp till VG så får man ett VG på kursen. Och om ingenting är inlämnat eller om ni har missat någonting så får man ett U. Konstigare än så är det inte. Så, för att få ett G så ska man ha lämnat in alla 5 prylarna plus det här dokumentet. Och jag ser att jag har stavat fel här. Det ska jag ändra på. Halala! Det där ska jag ändra på. Sorry. Jag tror att när du läser det här så har jag redan ändrat det till och med. Såvida jag inte har glömt det. Så, det är det som gäller för inlämning i kursen. Vi har ingen närvaro. Det är en nätkurs. Ni får gärna läsa in er på det här policydokumentet som handlar om fusk, vilseledande och plagiat. Det är någonting som vi inte accepterar i den här kursen heller, inte i någon kurs till och med. Referenshanteringen som vi använder oss av i kursen bygger på Harvard-modellen, precis som vanligt. Hur man skriver en referens i Harvard-modellen kommer vi att gå igenom i kursen och dessutom så på bibliotekets webbsida så kan du då dessutom få information om hur man refererar enligt den här modellen. Vi kommer
att som sagt presentera betydligt djupare vad det är för någonting som rör alla inlämningsuppgifterna och det lider. Kursvärdering är någonting som vi tycker är jätteviktigt, så för att vi ska kunna ha en bra kvalitet på kurserna så vill vi gärna ha in synpunkter. I slutet av kursen så kommer vi att automatiskt kommer det att komma ut ett mejl med information om hur du gör en kursvärdering, och det ser vi jättegärna att ni gör. Om det är något annat, om det är några kommentarer som ni har i övrigt om kursen eller sådär, så får ni jättegärna mejla dem och säga jag tycker att ni borde gjort så här istället, eller varför gjorde ni inte på det där sättet och så vidare. När vi får in sådana saker så vet vi att vi kanske är helt ute och cyklar eller att vi är på banan helt enkelt. Enligt HVs riktlinjer så har ni 15 arbetsdagar av att befinna er i no man's land, och sen så ska ni senast ha fått reda på hur det gick på den här uppgiften som ni lämnade in. Och vi har en omexamination som normalt sett brukar vara någonstans 4-6 veckor efter kursen har avslutats. Så, tekniska förutsättningar. Ja, ni behöver en dator och kraven är extremt låga på denna dator. Har ni en dator som är 15 år gammal så funkar det strålande. Programvarukraven som vi använder oss av på den här kursen är inte heller speciellt tuffa. Ni behöver ett program som man kan skriva text i. Det är ungefär det som är kraven på hårdvara och programvara i den här kursen. Så det är inga speciella krav alltså. Webbsidor kodar man upp i en vanlig texteditor. Och en vanlig texteditor, det finns många som heter Visual Studio Code och Brackets och Smultron och allt vad de nu kan heta. Vanlig råtext. Word till exempel är ingen texteditor, den kan man inte skriva HTML-kod i. Men allt sånt där kommer att förklaras när det hela börjar. En liten övrig sak som kan definitivt vara på sin plats att nämna, det är följande. Allt som ni lämnar in, alla HTML-filer och alla stilmallar som ni lämnar in, kommer vi att validera. Ni ska naturligtvis validera sidorna stup i kvarten när ni håller på att utveckla dem. Men det kan vara bra att veta att alla filer som ni lämnar in kommer vi att validera för att se att de är korrekt skrivna. När ni använder er, och detta säger jag på förekommande anledning, när ni använder er av den här checkpoint-uppgiften och den avslutande uppgiften som har med fonter att göra, när ni ska hantera fonter som kommer exempelvis ifrån externa källor, Font Squirrel och andra sådana här ställen. När man laddar ner en font ifrån Font Squirrel så kommer du att få lite exempelkod med. Det kommer att finnas med HTML och CSS-filer som du laddar ner ihop med fonten som beskriver hur man gör. Mitt tips är att ni tar och suddar bort de där extra HTML-CSS-filerna som ni fick därifrån. Därför att de sidorna validerar inte. Och om ni har lämnat in en zip-fil med checkpoint 3 exempelvis, och vi ser att det inte validerar, och det som inte validerar är era exempelfiler, eller förlåt, det är exempelfilerna som följde med typsnittet, då blir det fortfarande så att eran inlämning inte validerar. Så tipset är att ta bort de här exempel HTML och CSS-filerna ifrån det ni laddar ner och lämna in det som ni vet funkar. Alla HTML-filer ska validera. Inte bara de som ni har skrivit, utan alla HTML-filer ska validera. Dessutom så är det som så att det som finns i den här HTML-filerna som ni laddar ner ihop med typsnitterna, det finns ingenting där som tillför eran sajt något alls, så ta bort de filerna. Lämna inte in de filerna. De validerar inte. Jag lovar. Scouts honor. Så, det där var nog allt jag ville säga. Det jag har sagt finns även i skriven form på Canvas. Och med de orden så hoppas jag att ni lär er jättemycket om kursen och att ni blir goda webbutvecklare när kursen är klar.
Min förhoppning är absolut att ni kommer att bli det. Och vad det gäller webbutveckling så kan man lägga nästan hur mycket tid som helst på det. Så även om det är bara en liten checkpointuppgift som ska in, se till att göra den så bra att ni själva är stolta över den. Det tycker jag är en jättebra plan för framtiden. Okej, lycka till med kursen och sen så hörs vi allt eftersom kursen håller på. Chip.